Okej, Sofia, vad är dina tankar och funderingar inför matchen imorgon? Ja, det ska bli jätteroligt. Nu börjar det roliga slutspelet och vi vann ju 50 poäng sist, men vi får inte tappa vår vinnarmentalitet, utan nu är det ett bra tillfälle för oss att träna på grejer inför framtiden, både i försvar och i anfall och så. Och just du hade ju en jättebra match senast mot Visby. Känns det extra bra att det är Visby igen, eller förbereder på samma sätt var det, vilken match det är? Ja, det är lite pirrigt, för nu känner jag att jag måste nå upp till samma nivå. Men jag ska försöka gå in och kämpa och inte tänka så mycket, för det var mitt problem, utan bara köra och då förhoppningsvis så kommer det. Vad känner du är din roll i laget, eller vad känner du att du kan bidra med i det här slutspelet för att laget ska gå så långt som möjligt? Jag känner att jag vill spela försvar hårt och på det sättet ge energi då till alla andra och ta mina öppna skott som jag har. Men främst då försvaret, jag kommer in och pressar stenhårt och får igång alla andra och göra likadant. Och du kom ju ganska nyligen tillbaka från en lång skada. Är det några speciella styrkor som du tar med dig från den skadeperioden? Är det något du känner att du har blivit bättre på planen? Jag känner att det var en jättetuff period efter skadan, så det har väl varit att jobba upp min mentalitet och under hela rehabperioden då, så det är väl det jag känner att jag kom in med en starkare mentalitet att man aldrig ska ge upp och ja, bara köra. Härligt. Vad är dina tankar om slutspelet? Ja, det ska bli jätteroligt och jag hoppas vi tar oss, och det ska vi göra ända till final och möta Luleå, för jag kommer ju därifrån, så det ska bli extra kul att spela mot dem. Härligt. Hoppas på samma. Lycka till imorgon.